41-37 eller 51-34 eller 51-36 handlar om den här två figuren. Frågan, vilken är störst, kvadratens eller cirkelns omkrets eller area? Okay, vi pratar först om A, omkretsen av kvadraten. Så har vi 4,2. Multiplicerar med fyra stycken sådana. Så har vi 8, 16,8 centimeter. Okej, omkretsen av cirkel är 4,2. Två multiplicerar med 4,2. Nej, förlåt. Det har ingenting att göra med 4,2 nu. Det ska vara 2 gånger. Jag glömde igen. Omkretsen till cirkel är till kvadraten är 4 stycken multiplicerar med sidan då. Så här är sidan. Okej. Med cirkel är 2 multiplicerar med radien multiplicerar med pi. Så 2 multiplicerar radien är 2,5 multiplicerar med pi. Så har vi 5 multiplicerar med pi. Centimeter. Så har vi 5 pi är 15,7. 7 centimeter. Så säger vi att omkretsen till kvadraten är större än omkretsen till cirkeln då. Ska vi bli area, så area av kvadraten är 4,2 i kvadrat. Så har vi 4,2 i kvadrat, så får vi 17,64. 17,64 kvadratcentimeter. Arean till cirkel är radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Och radien är 2,5 i kvadrat multiplicerat med pi kvadratcentimeter. Det här är 2,5 upphöjt till 2, det är 6,25. Därför att 25 gånger 25 är 625. Så den här måste vara 6,25 pi. Så den här är ungefär. Det glömde jag där också. Ungefär 6,25 pi är 19,6. Ungefär 19,63 kvadratcentimeter. Så arean till kvadraten är mindre än arean till cirkeln.